Hopp, nu är vi på tomten i Huddinge. Det är mitten av maj månad. Det är 18 idag va Dagen? Eller 19? 17? Ja, 17. Ja, 17 maj år 2012. Nu stiger Ida ur bilen där. Hej Ida. Det är torsdag, klockan är strax 13.20. Gräsmattan behöver klippas här. Ja. Här. Ordentligt med träd. Man kan elda på ordentligt när man ska grilla korv i det, eller hur? Ja. Det här går inte heller. Jo då. Här har vi morsan. Mamma. Imaš ništa da kažeš, neki što će gleda ovo, neki uzna kad. Pozdrav, da pozdravi svi, eto to. Ja? Pozdravi svi. Kaži, pa što će gleda ovaj film. Aha, pozdravi, pozdravi svi. Dobro. Just det, här har vi trädet här som rasade var under hösten här. När det stormade så mycket. Här. Synd att det rasade, det var faktiskt ett vackert träd. Men. Det stod på kanten precis den här lilla bergsknallen. Vidiš kako se čeka lepo gledac. Mhm. Jeste. Pa vidiš... A lepo drvo bilo. Aha. Får upp låset. Nej. Har du inte lite smörolja? Eller vänd på den upp och ner då. Man brukar väl få jocka lite grann. Ja, t-shirt. Vi har inte varit... Vad är ni här då? Var är du någonstans Felix med googlar? Jag är på Barcelonas hemmaarena. Ja, typiskt dig då, kolla det då. Jag har den. Stäng av den på sidan. Knappen till höger i mitten. Nej. Bra. Vad häftig den är. Så länge den är ny. Den kommer till nyare modell, fast... Du har en snyggare modell. Den nyare modellen ska vara mycket bättre, men den väntar jag något år, men den är för dyr. Varför öppnar du inte? Och här har vi vår lilla friggebod. Dags blir nog i sommar att köra en ommålningstur igen. Här är där planteringen ska vara. Potatis, lök. Vad hade vi mera? Mer potatis och lök, va? Bönor tror jag vi hade också. Här under, det här ligger ju vattenpumpen. Här, Ida är flitig. Det är bra Ida. Ställ upp dem där. Titta, den här solrosen, den är ju ganska, oj, över 3 meter hög var den nästan, den här solrosen. Ja, det var för detta solros. Sen ska vi provplantera de här potatisarna från förra året härifrån. Ja, de ser lite... Men du ser, de har slagit ut det här va? Det ska vi kunna gå åt. Det är det som växer va? Känn. Ja, den är lite mjuk va? Jag ska vara mjuk. Mm. Känn. Mm. Ska vi gå och titta på... Och titta på, vad heter det, på... Kan du röra till mig? Så snäller jag mig. Okej, bra. Får jag låna dina handskar? Ja. Träna på skott lite där. Fick du upp den? Ja. När var du här sist, Dragan? Var det förra veckan? Så länge sedan jag var här. Men då var ni... Du öppnade containern förra veckan, va? Ja. Mm. Det är så mycket som nyckeln inte passar. Ja, jag höll på så här någon stund. Pappa. Ja. Hur länge sov du till idag? 11. 11 när längre? Ja, vadå då? För jag gick upp 11. Jag fick sova ut. Ja!
Kan det någon som har lagt någonting i låset? Ja, det kan. Går inte hela nyckeln i? Ska vi se om några, hur det går med träden? De har väl börjat blomma, va? Det här är äppelträdet. Ja. Ja, väldigt vackert väder idag. Kan man säga att våren kommit med stormsteg. Sommar. Våran grannes röda bil. Där vi låsexperten Felix med medhjälp av Nida. Hur går det låsexperterna? Titta, Felix fick upp den. Fick du upp den? Nej. Vilket håll är det man åt vänster? Höger. Höger. Hela vägen. Så här brukar proffset vrida. Magnifikt! Han klarade att ta sönder Felix. Va? Får du inte upp det, Felix? Han tog sönder den. Okej, nu får du jag filma åt dig. Okej, filma mig då. Stäng inte av bara. Titta, man får kika. Alltså med det här. Ska promset här komma igen. Och vad har vi här? En liten det här är låsspray. Och vad säger du om den här dag idag? Här har vi jordkvinnan. Där är farfar! Farfar? Ja, vi har en fågel som heter... Han är där! Alltså, farfarfågel. Ja, våran den där... Ida, han tar jordgubbarna! Han bor kvar med familjen. Farfar. Du får bryta upp låset. Nej, vänta. Det är lite... Det är lite jockigt där, ja. Går hela låset in? Nyckeln ner, ja, det gör jag. Ska du behöva stryka i mer? Vänta. Gå och filma farmor. Ja, jag ska. Och då, Felix, när du filmar, rör inte kameran så fort, för det blir svårt att se. Det blir så... Långsam, svepande. Här har vi våra stubbar. Har vi en finne på stubben? Hej farbror. Åh, Leppi moj. Felix, ta den Leppi. Nej, jag kan inte, jag håller i den. Så, vänta. Nu. Så. Ida, lämna så. Du vet. Du är. Så har vi de missbildade potatisarna igen. Jag är missbildad. Ja, just det, jordgubbarna. Och här har vi våra små fantastiskt fina plantor. En fotboll. Har du fått upp det? Jag stänger av den. Ja, tryck på knappen där då. On och off. Ja,